Tjena, tjena och välkomna till en ny video. Det var länge sedan jag gjorde en ny video. Jag har inte spelat så mycket Minecraft på ungefär... Ja, jag kan nog tänka mig att det är en månad som jag inte varit så aktiv. Och där står en ko. Och hur länge han har stått där. För jag är nämligen i Nerethia, eller ja, det så kallade Anathol. För jag tänkte gå igenom lite gamla saker som jag har byggt på den här servern. Och du är ju en fin ko. Hej. Ja, det är det. När kor blir rädda, då börjar de springa i cirklar. Du kan få en vagn att tugga på. Det är gott. Så. Napoleon... Stationen är vi nu, även att det inte står någonting där. Så Norrbrink loggar in. Och där står en gris också. Nej, han är rädd så han får vara där. Okej, okay. Jag tänkte först visa upp mitt allra första hus som jag byggt på 90GQ-servern. Och det är BAM, det här huset. Det var dagen då jag kom in på servern som jag byggde det här. Det står till mig, Dannes första hus. Yeah. Det här är gamla grejer. Vi kan gå in och kolla lite. Ja just det, här har vi lite. En helt onödig grej. Ett tomt rum där inne med en vit matta. Det är onödigt. Jag har ingenting i ugnarna. Sand. Ska vi ta? Jag kan ta min sand. En ros och en planka, okej. Okay. Det är nödvändigt. Det här är ett så här onödigt hus typ. En liten mysig så här hörna här typ. Och där var ju en tv förut då, men... Och just det, dörrarna har ju blivit så fina också. Bum, bum. Här kan vi gå ner i det här källarrummet. Och vi har lite FPS-drop där. Här hade jag kistor. Och här hade jag ingenting. Någonting upp dit. En pool och det är jävla massa grejer i det här huset. Eller vad säger jag? Det är knappt någonting men det är ändå... Men du. Tack för de där FPS-droppen. De var ju söta. Men va? Okej. Okay. Min dator börjar bli lite rostig kanske. Aha, okej. Okay. Det var ju fint. Här är en pool. Jag kan säga att de här husen byggde, de var exakt likadana. När jag, alltså på den tiden då jag byggde hus. Jag byggde bara sådana här hus då. De var exakt likadana. Och vad är det här? Jag har alltid undrat vad det är för någonting. Det ser typ ut som en gubbe. Och ett batteri här. Och typ en kapsylöppnare eller någonting. Och en liten fyrkant. Okej. Okay. En liten balkong. Så kan vi se den här fina lilla muren. Eller, ja, jag ska inte säga lilla muren längre faktiskt. För det är ingen liten mur. Liten mur. Och just det, har vi någonting i den här lådan? Tomt. Okej. Okay. Ja, men då har vi gått igenom... mitt första hus på den här servern, så att då tänkte jag åka till nästa hus. Egentligen, jag vet inte varför jag sa, nu ska vi åka till mitt andra hus. Det här är egentligen min första stad som jag åker till. Och det var ju bra att vi kom dit på natten, för den här staden ser ju bäst ut på natten. Tycker jag i alla fall. Och R61, yeah! Okej, okay, nu ska vi se. Here we go. Här är muren, som är ganska söt, tycker jag. Okej, okay, nu ska vi se om den här fyrvägskorsningen fungerar fortfarande. Och det är lite tveksamt, va? Rithil Centrum. Just det, man måste högerklicka för att trycka på knappen nu. Fungerar? Ja, det gör det. Okej. Okay. I alla fall åt det hållet. Nu ska vi se. Välkommen till Rithil. Besöksavgång. Vi ska bara besöka stället. Åker vi hit. Så hoppar vi vid vagnen. Och då låter det fortfarande. Ja, det måste betyda att det är en osynlig grej som för efter mig. Okej. Okay. Rithil. Månen står fint på himlen. Här är mitt andra hus. Dannes hus. Och där har ni sett. Det här är mest för er som inte har sett den här staden. Så går jag igenom lite gamla saker i den här staden också. Dannes hus helt enkelt. Ett hus av trä. Som vanligt i den här staden kan man säga.
lite pumpor och lite sånt här färgglatt golv som jag kunde gilla på den tiden. Det var ju smart av mig att ha mina ugnar här ute, det var ju fint. Okej, här har jag faktiskt ingenting speciellt kvar. Jag har tömt alla saker där. Jag har bara massa skräp och nu kommer Pierre bli... Nej, jag har trä så det smäller om det. Ta trä. Redstone har jag mycket av, men det behöver inte jag just nu. Okej. Ja, det var den grejen, ja. Glas kan vi ta med oss. Guld kan vi ta med oss. Repeaters kan vi ta med oss. Och detector rails kan vi ta med oss. Måste hon kan vara med oss. Jag vet inte hur jag kommer få plats med det här då, men någonstans. Jag ska inte gå igenom mina lådor i alla fall, men en ros. Det är lite lite likt mitt förra hus kan jag säga också. Det är ganska likt. Det är lite större bara. Yay. Okej, kan man hoppa ner här nu? Ja, det fungerar. Just det, här har vi reglerna för staden också. Du får ej bygga här utan sandal. Det är även tillåtelse. Placera ej onödiga block i det fina landskapet. Okej, jag håller med. Det är fint landskap. Varje hus måste vara 10 block från ett annat. Förstör inte landskapet. Låt allt se bra ut. Lava TNT. Flint och stel förbjudet. Rithill. Gräv inga olagliga saker. Okej. Vi kan placera ut blomman där. Du. Det är fint med blommor, ser vi. Här är mitt... Ett vandrarhem kan man säga. Så det här är ju centrum av Rithill kan man säga. Det ser bäst ut i staden tycker jag. Inte bara, det gör väl inte, men... Eller... Jag tycker i alla fall att den här delen är ganska bra. Och nu börjar min dator hyperventilera. Jaha, okej. Okay. Den får vi göra om den vill det. Det är den delen, själva originaldelen. Och sen kommer den här utbyggardelen, eller vad man ska kalla det. Det är en annan del av Rithill som jag har blivit nöjd över, för att jag har byggt på den lite grann. Ja, och muren. Inte speciellt designrik, men jag tycker den passar in ganska bra ändå på det här. Så jag tycker om staden faktiskt, det gör jag. Jag är nöjd. Och det är nästan jag som har byggt den här. Det är... ganska många andra. Marcus har byggt lite här också. Alex har byggt, Nelly har byggt. Ganska många som har byggt faktiskt. Liberty har byggt och Kakan. Kakor 1, 2, 3 har byggt också. Mexikaner har byggt. Ja, massa folk. Kommer inte ihåg alla. Just det. Det här skulle jag ha som... Men sluta hyperventilera. Eller vad det heter. Min dator grinar, okej. Det här skulle vara någon sån här mötesrum typ, hade jag tänkt, tror jag. Så att om så här männen sitter här och diskuterar, så ska det vara någon som sitter och badar här typ. Jag vet inte varför det är vatten här emellan, men ja. Nu fick det vara det och då är det så. Okej, nu ska vi gå igenom den här lilla trämuren som är så söt. Trämuren som är så söt. Okej. Den är ganska nöjd över också. Okej, nu är vi i den lilla frifulla delen av Rithill. I den här delen är det inte mycket saker byggda alls. Det är mest träd och en ugn mitt i alltihop. Jag kan gå och kolla vad det är i ugnen. Det här är kista. Just det, det här är Snoddas gamla kvarglömda kista. Han har lite melon och grejer. Och sten. Ja, det var mina saker. För att vi hade tänkt att bygga ett hotell här, men det blev aldrig av kan man säga. Jaha. Min dator får lite andenör ibland. Och det här har Marcus byggt. Det var något trärum tror jag. Det ligger... Nej, melon. Eller? Nej, här ligger trä. Ja, precis. Okej, men... nu blir det sun rising här. Så då är det inte så mycket lönt att se i Rithill för... Ja, Rithill ser bäst ut på natten. Så att jag tänkte färda mig lite till Snoddas lilla stad. Så be right back. Då var vi alltså framme i Humlayas eller Snoddas stad eller... Ja, Alex stad helt enkelt. Wow! Här blir det farligt. Okej, hoppa av. Anledningen varför jag visar den här staden, det är för att...
Jag har hängt till ganska mycket i den här staden. Den är inte stor alls faktiskt. Den är väldigt liten. Det är bara som liksom en liten by kan man säga. Här är Snodas hus. Här är mitt hus som jag byggde, tror jag. Otroligt litet. Nej, eller var det? Jo, jag byggde det här. Så var det. Ingen aning varför jag byggde detta. Det var för att jag ville bidra med ett hus helt enkelt. Okej. Okay. Nej, men... jag har lite skräp här bara. Det här är också en sån här stad som har stått i öde hur länge som helst, verkligen. Hur länge som helst. Så det är mest därför jag tänkte visa den staden lite grann. Men gå ut då. Eller var det ingen pressure plate? Jo. Okej. Okay. Är det något torn, tror jag? Vad är det här för hus då? Regler. Ja, det här är kanske typ... Tofflis hus. Danger! Okej, jag går in. Jag gillar danger. Här var någon gruva. Ja, det var det här gruvan. Det är typ ett jättestort rum när man går in här, om inte jag minns fel. Okej, det var det här som vi tyckte var ett jättestort rum på den tiden. Och min dator vill andas lite igen. Det var ju kul. En liten björkbit där. Så regnar det taket också. Ja just det är också i det här huset som de första melonerna på servern kom fram, om inte jag minns det. Något sånt. Här är den första vattenläckan som jag upptäckte, tror jag. Här har vi melonfarmen. Eller ja, hela hans farm. Jag tror allt det är fullt med melon. Ja just det. Helt profilt. Ja, nästan i alla fall. Okej, men det var allt jag hade att visa. Som är gammalt, som jag har haft någonting med att göra på 90GQ-servern i alla fall. Om vi inte räknar med Avalon, fast det ser inte jag som det gamla. Det här, det är mest Anathol, ja, 1000 mer och Rithel och lite här och lite där och lite så. Ja. Så ni får det så bra, så ses vi. Hej då.